Så pass. Då är vi alltså på Spendrups, förstår ni mina vänner, med ingen mindre än bryggmästare Rickard som jag har äran att få stå här bredvid idag. Vilket öl föredrar du? Det här är mina favoriter. Continental, Mariestad. Mariestad. Det här är min bröllopsöl, den är fantastiskt god. Jaha, så du är gift? Ja. Och sen har vi Bistrolager, en perfekt matöl. Mm, skål. Skål. För att du har hittat den rätte. Det har inte jag riktigt gjort än, men det kommer väl. Mm, då gillar jag nog den mest, tror jag. Den Jaha. Sista här. Men du, jag känner ju mer att det vore ju ganska fräckt att kunna kasta upp sin egen öl hemma om man nu har en trevlig kar. Ja. Som man ska avnjuta en liten middag med. Och då kan man fritt välja här. Tomahawk låter ju väldigt manligt och kraftfullt. Kan det vara klubba i huvudet. En klubba i huvudet och sen är det fritt fram. Så ska vi lite malt också. Mm. Jag är väldigt bra klädd för att bära en säck. Oj! Varsågod. Det händer väl inte varje dag här i bryggeriet att du har en kvinna i högklackat som häller i malt? Väldigt sällan. Nej. Kanske du ska passa på att njuta lite också. Kanske. Fundera på om du verkligen ska vara gift eller inte. Det är sådana där tankar man kan ha här nere i bryggeriet. Mm. Det måste ju kännas att det är ett skäringerör också. Det får inte vara någon fes-variant. Och här kommer alltså alkoholen in i bilden. Det gillar vi. Och där är en sån där blululup. Som jag kallar det för. Precis, så vi säger att det jäser. Just det. Och nu har vi kylt ner ölet och ska låta det mogna. Mogna, det är en viktig process. Det måste man alltid tänka igenom. Vad känner jag? Vart är jag på väg med mitt liv? Och vi har 2 veckor på oss, vad jag förstår. Vi har 2 veckor på oss. Herregud, Rickard. Då är alltså skäringen körd i princip klart nu. Ska vi ta och tappa upp? Ja. Mm, jag tar en liten flaska. Jo. Så. Vad gör vi nu då? Det var. Oj, ja, du ser. Det är Tomahawken, vet du. Som gör att det blir på det här viset. Så där. Jag tänkte på det, Rickard, du kan ju också få vara med en bit. Jag känner i och för sig så här, om du ska vara med på ett hörn på min ör, då tänker jag på den här Mariestad. Jag såg där på baksidan att här står ju ditt namn. Just det. Men det finns ju, vi skulle ju kunna göra så att vi förskjuter Rickard Bengtsson en aning åt höger, för då skulle vi kunna få plats med Mia och Rickard Bengtsson. Det låter lite mera vackert. Vi måste få tjejerna att börja dricka öl också. Eller hur? Definitivt. Vackert. Vackert. Vackert tycker jag för övrigt får vara slutordet härifrån Spendrups idag. Att vi avrundar så. Vackert. Skål.